Börssommaren den står för dörren och man undrar givetvis vad kommer att vara de centrala teman som vi kommer att bevittna under den här börssommaren. Innan vi kikar på det dock så tänkte jag vi ska bara reflektera över sommarmånaderna historiskt. För det är faktiskt en av de lugnare perioderna på börsen. Här har jag mätt ifrån första juni till sista september. Där kan man argumentera huruvida det är sommar eller inte, men det är i alla fall den varmare perioden. Och vanligtvis är den ganska lugn. Genomsnittsavkastningen lite lätt negativ men det är några väldigt tunga somrar som drar ner det. Medianen, faktiskt lite eller ganska positiv. Men det är generellt sett lägre aktivitet och brukar inte vara särskilt mycket rörelse. Förra sommaren, 2020, då hade vi en ganska stark sommar. Men det var ju för att vi då hade gått igenom en pandemi och såg början på den här resan tillbaka. Men 2021 då? Vad kan vara centrala teman? Jo, Det kommer att vara politik. Nu har vi fått se en del utspel här. Det först började med utspel kring skatt på sparande och så vidare, men sen så blev det låsningar i riksdagen gällande eh, hyresättning på nyproduktion och vart det här kommer att sluta. Ja, det återstår att se. Men det är väl rimligt att anta att det kommer att vara en hel del politiska utspel fortsatt framåt. Vad kommer det att påverka börsen då? Nej, Förmodligen ingenting. För börsen är inte särskilt beroende av politiker, den är marginellt beroende, men framförallt så är det till och med positivt för börsen om vi inte har för mycket politisk vilja i någon riktning utan nu får de köra sitt och det börsen kan då takta på eget tempo vid sidan av. Men politik kommer vi höra, men det kommer inte påverka börsen särskilt mycket. Däremot det som påverkar, det är q 2 erna De kommer att vara riktigt bra och det är för att vi jämför med Q2 förra året, vilket var ju den första kvartalet i en pandemiekonomi. Första kvartalet det är ju april till juni och då hade vi ju, bevittnade vi en fullskalig pandemi där samhällen stängdes ner, man blev permitterad och vi började få igång de där stimulationerna. q 2 förra året var ju också ändå ganska så starka, men de var ändå svaga ur ett historiskt perspektiv. Nu jämför vi med dem och det kommer att se väldigt bra ut. Frågan man behöver ställa sig den är hur mycket är redan inprisat? För börsen har tagit ut ganska mycket i och med att den är upp en bra bit ifrån förra sommaren. Så starka q 2 Nu vill man veta hur mycket är organiskt drivet? Hur mycket är fortfarande stimulanser? Och hur ser egentligen möjligheterna ut framåt? Och vad har egentligen aktiemarknaden redan prisat in? Väldigt höga ställt förväntningar. Kan man leva upp till det eller inte? Det återstår att se. Det är mot slutet, juli lite in på augusti, som vi har den riktiga Q2 säsongen. Sen kommer det vara fokus på räntan. Nu har vi ju fått se räntan både stiga och falla lite här. Marknadsräntorna pratar jag om. Men centralbankerna har ju också börjat annonsera att vi kommer på sikt behöva höja räntan. Det är fortfarande några år framåt i tiden, men det gör i alla fall att börsen hickar till lite. Den där rädslan den kommer att ligga där hela vägen. Och det är ju inflationen man är lite rädd för, för det är den som ska öka räntan. Men vi får komma ihåg att inflation är ju allt annat lika bra för bolag. Att priserna stiger gör ju att vinsterna stiger för bolagen. Sen är det just då vad kostnaden på kapitalet är. Det är den räntan avspeglar. Det är den som skrämmer lite på kort sikt, men på lång sikt borde inflation vara positiv för bolagen. Med lite hickor, det kommer att uppstå. Och säkerligen även så över sommaren, för vi har både Riksbank och Federal Reserve som kommer att lämna besked under juli månad ungefär. Så det kan vara lite bra att hålla koll på. Stora hela, säkert en ganska lugn sommar, men det kommer att vara lite politik, lite rapporter och sen lite räntespöken som hänger över. Och sen dyker det säkert upp någonting helt oväntat som man hade ingen aning om och då får vi bara acceptera och ta emot det. Och det är ju min fråga och fundering till dig. Vad tror du skulle kunna vara en sån där grej som dyker upp som man inte har en aning om? Det är en svår fråga, men det är alltid kul att se hur ni resonerar så hjälper vi varandra. Med det sagt, lycka till i sommar! Hoppas att du får lite börssemester också så ses vi framöver.